Hej allesammans, det är jag som är Gitte. Välkomna hit till vår Lucia-konsert 1996, den sjunde i rad. Här i Oskar Fredskyrkan i alla fall, vi har hållit på med musikskolan några år till. Denna dag så kan man ju inte påstå att snön lyser vit på taken precis. Den lyser med sin frånvaro. Men is i magen kan jag lova er. Det får man ha inför en sån här konsert för att allting ska få allting att fungera och få alla pusselbitar på plats. Men när man står här vid dagen D så känner man att någonstans långt innan det är värt allt besvär i alla fall. Och fantastiskt roligt att vi har fått så mycket publik här idag. Det känns enormt. Stå här framme, det skulle jag bara veta. Som vanligt så har vi allsång på en del melodier. Det står i programmen och jag ger tecken till er när ni också får vara med och sjunga. Vi samlar alltså in pengar fortfarande till barnen i forna Jugoslavien. Vi har det som tema. Det har hänt en del glädjande resultat som vi ska få veta om en stund. Sen vill jag be er som har mindre barn att ni tänker på att om de blir lite för mycket spring i benen och sådär så finns det ett rum längst ner som ni kan gå med dem. Mycket med hänsyn till att det påverkar stämningen annars och även koncentrationen här framme på scenen. Nu ska jag representera en. Jag har glömt att vi skulle ha musik till detta. Ni kan börja spela. Till toner av Erik Satie ska jag presentera en representant för Mikael Karlsson som har fått förhinder idag. Och det är den fantastiska Peter Lönn. Kan ni tänka er? Jag ger honom ett papper en halvtimme innan konserten. Har du möjlighet att läsa upp detta om mig? Ja, kan vi göra. Och här har vi Peter Lönn, varsågod. Ja, Gitte har ju sagt att jag heter Peter Lönn. Mikael Karlsson som skulle varit här, som alltså är representant för SOS Barnbyar här i Västra Sverige. Han blev hastigt sjuk. Men vi har fått hans manus och ur det ska jag läsa valda delar. Mikael har en dröm och ett mål att få hela projektet så stort att nästan alla i Sverige på ett eller annat sätt skulle kunna få information om för detta Jugoslavien. Och hur man med mycket små medel, exempelvis 100 kronor per person, kan hjälpa barnen i före detta Jugoslavien och på ett konkret sätt visa vad pengarna går till. Minst 93% av pengarna som skänks når fram. Pengarna som samlas in går till att bygga en SOS-barnby i före detta Jugoslavien. Där får barnen den kärlek och trygghet, utbildning som de behöver för att kunna klara sig i livet när de sedan flyttar från SOS barnby. Mikael säger att det är hans fulla övertygelse att vi tillsammans kan göra den här världen till ett fantastiskt ställe att arbeta på och leva i. Att alla ni har ställt upp och på sättet ni har gjort det för att rädda dessa barns liv gör att han är djupt tacksam. Mikael vill också ge sitt djupaste tack till alla er föräldrar som har ställt upp och kört era barn till och från kyrkan vid övningarna. Att få ha föräldrar som er borde vara varje barns rättighet och självklarhet. Mikael och SOS Barnbyar i Sverige tackar er alla av sina hjärtan och önskar er en riktigt god jul och ett gott nytt år.
Santa Lucia, Santa Lucia.
det jag kunnat för att hjälpa barnen i det forna Jugoslavien. Vi vill nu att ni också ska hjälpa dessa barn till ett bättre liv. Vi kommer nu gå runt med hovar till toner av sången Längtans låga av Håkan Mårtensson, som får bli en hyllning för alla barn runt omkring i världen som har det svårt. Thank you.
Thank you.
Ja, det gick ju vägen det här i år igen, hörni. Tack alla som har varit involverade i detta. Som det känns nu när man står här när allting är över och det flöt så pass bra på, så tror jag att vi ses nästa år igen, även om, ja, jag tror det. God jul och gott nytt år på er allesammans! Ja, inte så lätt kommer du inte undan. Vi i kören och orkestern ber att få tacka för många trevliga lördagar och söndagar. Tackar för idag och önskar dig god jul och din familj.